här var det ju häftiga grejer. Vad tusan, jaha. Ett träd i en tjusig liten grop. Det var ju strålande. Attans. Den största frustrationen är att ta sig in i genom entréer. Att det ofta är en kant på en decimeter kanske, eller ett par trappsteg eller så, som man lätt skulle kunna anpassa och tillgängliggöra. Knuffa rullstolen. Så ja. Ja, mer. Jaha, hej på er. Ja, det är ju inte så där jättekul. Det beror på hur mycket de sticker ut. Nu kan jag fortfarande nå kanterna, men de där brukar ha en viss förmåga att sno käppen av mig. Jaha, tack Oskar. Jag har ingenting emot grönsaker, men på det här sättet tror jag inte riktigt. Det var en olycksalig trappa. Nej, jag vill inte gå här. Jag trodde jag skulle kunna hålla mig i stenmuren här, men den ligger inte så till att den ger mig det stöd jag behöver. Jag får avstå besöket i vävstugan. Nej, det tar emot och längre ut sen så där vågar jag inte gå. Jag tror inte jag skulle orka upp här ändå förresten. Drömmen är väl, det är väl bara att de här små enkla sakerna i samhället, att man ska se att det faktiskt spelar en stor roll för fler människor än man tror. Som jag har lärt mig, så om du tar och sätter foten ut precis på trottoarkanten här, ja, så skulle du komma rakt snett ut i korsningen.